Jaha, men titta. Här har jag ett annat trevligt blåsinstrument. Ett av Bachs favoritinstrument faktiskt. Oboe da caccia. Jagad till döds av en sån här, vet ni, det är grejer. Den består av veperör som jag här har svartlaserat med ganska tunn slag i färg. Ni ser, den har fått den här träådringen här och den viktiga bulden här nere. Den, förstår ni, skapar man ju på papper, hushållspapper och lite tejp och lim och så. Sen rörbladet är ju ett äkta sugrör. Som Bach, han hade väldigt ofta såna här sugrör faktiskt. Men de var av trä förr i tiden, av band och sådär. Men nu har vi lite moderna material. Nu ska jag framföra en av Bachs favoritmelodier. Det är ett adagio i cis-moll. Thank you.